Så hallå där, här är Emma igen. Och idag är det den 23 juni och klockan är... Vad är hon nu för? 6:33. Klippa efter att jag avslutade vloggen igår, men jag vet inte, jag var lite utsomnad resten av kvällen. Och sedan när jag väl tänkte börja så märkte jag, för jag hade ju på tvn hela dagen igår egentligen, så märkte jag att det var en bra film på tv, eller en film med kända skådespelare. Hon som är med i The Notebook och Cillian Murphy. Nu blev jag lite nyfiken på att kolla, sen så blev jag ännu mer nyfiken för att jag märkte att jag kände igen filmen och då kände jag, vad fan, den här vill jag se. Så då blev det att jag typ kollade på den och sen så försökte jag sätta mig och klippa en video, men det blev inte bra för jag kunde inte koncentrera mig på båda samtidigt. Så förutom att jag kollade klart på filmen och så jag satte jag mig och klippte om hela videon. Det hade ju inte... Nej, skitsamma. Sen så... Så låg jag med ångel fast ett tag innan jag väl somnade. Det var framförallt en kille som var för hugget som höll på att skriva till mig och så blev det... blev svårt att somna när han skrev hela tiden. Nej. I alla fall, så vad händer nu? Nej, men jag var sovit 6 timmar då, eller inte ens 6 timmar. Drygt 5 timmar. Har svag huvudvärk känner jag nu. Och är trött. Kanske jag ska försöka somna. Nej, men det står ju att måndag till fredag så är frukosten öppen 6:30 till 9:30. Men det står att tiderna kan variera när det är sommarsäsong. Eller det kanske inte står sommarsäsong, men alltså helga. Alltså så säsong som det är nu. Och om man ska höra med receptionen om vad som gäller. Grejen är, jag tycker det är konstigt. Jag tycker det är rätt vanligt på hotell att när man kommer och checkar in så ger den som jobbar på hotellet lite allmän info. Men hon som jag checkar in oss var helt tyst, alltså jag tycker inte hon var på jättegott humör heller egentligen. Nej, så att, ja, men absolut, jag hade velat kunna gå och fråga, men jag vågar inte, okej. Okay. Jag fattar inte varför de inte, som sagt, var, om det är så att de har ändrat så tycker jag hon borde sagt det till mig egentligen. Skitsamma, utifall att det är så att de har ändrat nu när det är sommar, så, ja, jag väljer ändå att avvakta till klockan 7:30 för att då måste frukosten vara uppe. Får inte en feeling av att det är jättemycket action på det här hotellet. Jag tror som sagt att någon bor i rummet bredvid mig här, men annars har jag inte hört någonting. Och när jag kom till hotellet så var det lugnt. Så jag hoppas att det inte är för mycket action om jag kommer 7:30. Okej. Okay. Det ska bli fint väder idag, by the way. Ska vi kolla. Och det, vad händer idag? Som sagt, vad ska checka ut? Checka full, checka ut i hotellet. Från hotellet till vi... Ja, 11:30, åka hem. Kanske träffa min pappa idag. Prata om och deklarera och sådär. Och... ja, annars är det bara att ha tråkigt hemma typ. 17 grader. Gud, alltså jag känner mig typ skitdålig i magen. Jag behöver verkligen gå och skita. Gud. Oh my god, jag mår inte alls bra.
Gud. Okej. Nej, men det ska bli upp mot 20 grader sen, men det ska vara liksom bara sol, inte molnigt. Whatever. Whatever. Jag tänker på mig samma kläder som igår när jag går och äter frukost. Men sen när jag går från hotellet, jag har med mig en klänning. Men jag tänker att jag ska ha på mig istället. Nu måste jag fan med gå och skita sådär. Det känns inte bra det här. Och jag sov naken idag, okej. Jag har längtat efter. Det känns jävligt gött. Alltså, för det kan, känner jag inte att jag kan göra hemma. Så, nu har jag gått på toa. Och det var inte vackert. Om jag får tippa på, för att jag var lite halvdålig i magen, okej. Men jag får tippa på, så var det nog alkoholen igår, för att jag mår inte bra av alkohol, okej. Plus att igår kväll också så började jag bli hungrig igen. Och jag så tänkte bara, gud, jag köpte alldeles för mycket mat. Men jag började bli hungrig igen igår, men jag vill inte ta, obviously så vill jag inte ta mitt iskaffe, för jag vill inte bli pigg. Jag vill inte heller ta min smoothie, för jag tänkte bara, fan, tänk om jag blir hungrig igen. Jag menar, jag ska åka bära väskan hem och allting. Nej, så jag vill inte dricka den heller. Nej, jag blev skitsugen och typ massa godis och snacks. Skitsamma, okej, jag tippar på alkoholen. Jag mår inte bra av alkohol. Jag fattar inte killar som är bakis och så blir de kåta. Alltså bakiskåt. Alltså jag var med om det så många gånger att killar skriver till mig och typ säger att de är bakiskåta. Och gärna vill ses typ. Hur fan kan man känna sig kåt när man är bakis? Jag mår skit när jag är bakis. Jag är inte alls tänd. Och det är typ så jag känner nu, att jag är inte alls tänd. Okej, okay, ska vi ta och vinkla upp här då? Oh my god. Grejen är, jag har ju redan sett hur det ser ut från badrummet. Och som sagt, jag tycker de kunde fan tvättat fönstren här. Alltså på balkongen också, för att det ser ganska osexigt ut. Alltså som helhet så gillar jag det här hotellrummet. Jag tycker det har jättemycket potential, men det är just städningen, det ger ett minus. Ska vi gå ut och kolla lite eller? Oj, här är de duktiga och åker skidor, herregud. Oj, vad tycker bilen bakom om det? Och vi kan gå ut och kika lite grann. Jag tycker det känns så pin att vara ute på balkongen, okej. Okay. Det här är ändå centralt i Göteborg, där det var en sak om man bodde på någon semesterort typ. Än så länge så ser det rätt så grått ut alltså. Jag vågar inte vara ute med det här. Jag tycker det är för pin. Men alltså jag uppskattar min balkong ändå. Även om jag inte vågar vara ute på den och sitta ute på den. Okej. Okay. Kanske om det blir soligt sen. För just nu så är det jäkligt. Ser ni? Man ser lite tecken av blått. Oh my god. Alltså det är så fint. Am I right? I love it. Okej. Okay. Jag älskar det även om jag knappt inte är ute på balkongen någonting. Alltså man läppstiftet och allting. By the way, det är ju en askkopp där. Men grejen är instruktionerna här. Som man fick. Vad står det här? Rök inte. Rökning är strängt förbjudet på hela hotellet. Röker du på hotellet får du en bot på minst 1500 kronor. Tips, rök utanför. Men kom ihåg att du måste hålla avstånd från allmänna platser. Som vår entré. Står vid bänkarna utanför hotellet så är du inom säkert avstånd. Varför är det en askkopp där ute på balkongen då? Jag tycker inte... På vilket sätt är det okej att röka på balkongen? Damn, alltså det är ju en massa båtar som åker där ute, kan ni se. Är de två kompisar eller? Jag vet inte. Whatever, okej. Okay. Whatever. Nej, det är jättefin utsikt här. Jag uppskattar det. Alltså det kanske hade räckt egentligen att det inte var en balkong här. Att det bara var ett stort fönster. Men jag har nog, jag gillar samtidigt friheten att det finns en balkong så jag kan gå ut om jag vill. Typ som med corona, okej? Okay? Alltså jag är en sån, jag är ändå en hemmaperson så att jag lever ändå typ i, vad heter det, isolation. Vad fan heter det? Ja, skitsamma, okej? Okay? Jag lever ändå ett sånt liv. Men jag gillar inte med corona för att man inte typ kan åka ut och resa och göra vad man vill, typ och gå på konsert. Jag gillar att möjligheten inte finns, även ifall till 99% hade jag inte tagit den möjligheten ändå. Men you feel me? Jag vill att möjligheten ska finnas till allting.
Så även om jag inte använder min balkong så gillar, alltså så känns det mer tillfredsställande att möjligheten finns än ifall det bara skulle vara ett stora fönster här, okej? Nej, men jag gillar det här hotellrummet, alltså jag känner ju typ alltid att jag vill testa nya hotell och det kommer jag göra. Men skulle jag träffa rätt person eller or whatever, typ att jag, mina problem där nere försvinner och jag känner mig taggad på att typ boka ett hotell och bara skriva till någon kille så den kan komma förbi. Så hade jag nästan, och jag ville vara säker på att fan jag vill ha ett bra hotellrum när jag träffar den här personen. Då skulle jag nog bokat det här hotellet igen och det här hotellrummet. För att jag tycker det är en så himla fin view här och att det finns både dusch och badkar så man kan ha det mys. Att det finns två handfat, skitmys också. Ja, jag gillar det här rummet jättemycket. Jag har ju bokat det dyraste rummet på ett annat komforthotell. Jag tror jag gjorde det i Malmö. Men det var inte alls vad jag hade tänkt mig, alltså. Jag tycker det var fult inrätt, sjukt tråkigt. Alltså när man kom in så var det liksom en säng och två stolar. Jag tror inte ens, det fanns inte ens ett jäkla skrivbord. Det var så tråkigt att vara en dusch typ. Nej, men det här rummet var mycket snyggare. Jag älskar tapeterna, det är på Göteborg. Eller där på Avenyn. Och även den här tavlan noterar jag senare igår att det här är också på spårvagnen i Göteborg. Och liksom att man kan duscha. Jag tyckte det kändes så gött att jag typ kunde duscha här igår. Och bara kolla ut här, okej? Okay? I don't know. Nej, så att jag tycker det här är ett jättefint hotellrum. Men minuset är att jag tycker de kunde städat bättre, okej? Okay? Så det här rummet får 4 av 5. Men sen kanske jag kommer ner till hotellfrukosten och den är skit. Hotellrummet 4 av 5, absolut. Jag hade kunnat tänka mig att boka det här rummet igen. Och vill jag fixa någon minisemester med Emilio så hade jag också kunnat tänka mig att boka just ett hotell. För då vet jag med säkerhet att jag kommer liksom få ett schysst rum. Och Emilio skulle nog tycka det var kul att vara ute på balkongen och chilla. Nej, men det är också någonting jag skulle kännas konstigt att sitta på balkongen själv och chilla. Det hade varit mer gött om man hade haft någon, okej? Vad är klockan nu? Alltså nu har jag babblat bort tiden här. För fan. Oj, jag filmade en video här i sängen igår. Det är därför ligger glidmedel där. Och så sov jag på den sidan av sängen och inte den. Whatever. Ta och kolla vad klockan är. Jag hade ju tänkt att ta lite bilder nu när jag är lite slim på morgonen. Klockan är bara 6:53. Vad fan fick jag fram att den typ skulle vara 6:20 eller någonting. Och jag har gott om tid att ta bilder. Jag köpte den jävla dyra tidningen för 160 spänn. Jag får fan ta lite bilder med den nu. Jag tänker att jag typ ska posa i sängen. När jag läser tidningen. Jag kanske sätter upp en handduk i håret eller någonting. Och jag tänker att jag ska sätta mig här och ta någon bild också vid fönstret. Sätta mig där naken, alltså. Fattar ni hur jobbigt det är? Jag måste sätta på timern och hålla på och springa runt. Nej, det är väl det. Jag kanske sitter här naken också. Och så kan jag hålla för brösten och whatever. Alltså med tidningen. Jag har inte ens kollat igenom tidningen. Det kanske jag kan göra sen. Eller jag måste fan sätta mig och klippa lite videos här också. Hallå, jag kom hit för att jobba också. Jepp. Men jag tror inte jag kommer filma frukosten. Jag kommer ta med min lilla väska så kameran kommer finnas med. Om jag hittar typ något bord där jag är lite grann avskilt så kan det hända att jag filmar min frukost. Men annars så I'm sorry, jag kommer inte filma frukosten annars. Klockan är nästan 7:30, hallå. Och jag är redo för att gå ner och käka frulle. Jag känns lite nervös. Och det blir att jag tar på mig den här klänningen för att jag tog inte med mig extra strumpor. Min tanke var ju att gå ner med de här kläderna. Och jag har ett par andra skor till dem. Och jag vill inte ta på mig strumporna jag hade på mig igår. Okej, okay? Jag tycker det känns äckligt. Så det får bli de här. För nu har jag på mig sandaler. Och de behöver jag inte strumpor till. Så jag känner mig lite naken, okej? Okay? Men jag ska gå ner och käka frulle nu. Jag är nervös, okej? Okay? Whatever. Vi ses med största sannolikhet när jag kommer tillbaka, okej? Okay? By the way, solen har... om den vi fokuserar. Solen har kommit fram.
lite grann nu i alla fall. Men det är fortfarande ganska så molnigt ute tyvärr. Well, I'm back from frukosten. Lite awkward var det. Men 7.56. Så jag tog ändå min lilla tid. Eller jag satt ju ändå där i 20 minuter typ. Jag tycker det ändå att det är rätt bra. Eller mer än 20 minuter. Så hur var det? Jag filmade ingenting. I'm sorry for that. Men det var andra som satt där nere. Jag kände inte för att ta fram kameran helt enkelt. Jag hittade en liten... Det blev lite så att jag fick min egna lilla vrå. Men det var ändå folk runt omkring lite. Det blev att jag typ satt med ryggen mot buffén. Och så satt vi några vid sidan av. Fast jag satt ändå liksom, jag satt typ mot en bar. Och så såg jag ut över det som är där nere då. Nej, jag vet inte. Jag försökte ta en bild till Instagram. Men det var jättemörkt där jag satt. Och jag ville typ få med lite av utsikten där ute också. Ja, men bilden blev skitdålig. Så att jag tog bort den. Så jag uppdaterade inte ens på Instagram om min frukost. Okej. Okay. Jag passar verkligen inte med benen på den här sidan. För att min hårfäst är så dåligt här. Skitsamma, okej. Okay. Men vad åt jag till frulle då? För det första när jag kom ner dit, alltså jag går lite lättklätt egentligen känner jag. Det är inte mega varmt ute, det blir 20 grader så jag tror inte det kommer bli för kallt för att gå med de här kläderna. Men just till frulle, I don't know. När jag kom ner dit så var det bara män där nere. Det var inte jättemycket folk men det var bara killar alltså. Så jag kände bara, fan tog jag på mig detta. För jag hade velat ta på mig... Nej, jag hade hellre velat ha den andra outfiten som täckte min kropp lite mer och som är lite pösig än att jag hade på mig de här liksom. Det var lite jobbigt att stå där själv och bestämma sig vad man skulle ha för frulle. Jag var liksom väldigt basic coronatider så att de hade lagt ut typ färdiga müsli-set. Typ att det var som en kopp och så var det som ett litet lock med... Misslovan för det såg ut som om hemmagjorda. Men sen så hade de även alltså färdigköpta typ joggi med misslovan på och så var det någon annan sort också. Så att jag var kvick med att bara ta en sån för jag kände bara jag vågar inte stå här och göra en macka. Plus att jag kände hallå det är coronatiden, varför inte bara köra på en sån yoghurt. Så jag tog en sån yoghurt med såna flingor eller müsli som var till då. Och sedan så fanns det färdiga juicepaket, eller alltså det fanns juicer helt enkelt, alltså sådana som barn dricker i sån kartongförpackning. De hade apelsin och äpple. Jag tog äpple, vet inte varför. Varför tog jag inte apelsin? Jag vet inte, det spelar ingen roll. Jag tog äpple i alla fall. Så tog jag det och så kände jag spontant bara fan, det här är inte så jävla mycket egentligen. Jag menar, det är ändå hotell, jag vill nästan käka någonting mer. Och då hittade jag en liten korg eller en liten skål. Där det fanns två bananer kvar, så jag tog en banan också. Så att jag tycker ändå att jag fick en rätt så stabil frulle, jag åt upp allting. När jag satt där nere så hade jag i mig... Jag hade ju med mig mina hörlurar så jag satt och kollade på 13 Reasons Why på mobil. Så det var det jag gjorde. Och sen så var jag så awkward för att jag tog ingen tallrik, ingen bricka eller någonting. Så att jag bara låg bara en massa skräp kvar. Och jag vet att jag försökte tänka tillbaka, hur brukar man göra på sig? Brukar man duka av efter sig eller kommer någon? Men jag fick fram det att jo, men man brukar alla bara lämna det på bordet. Men jag, som sagt, jag hade ju liksom tagit bananskal och såg lite osexigt typ när jag låg bananskal på bänken. Så jag ställde mig upp och kollade runt om det fanns någon papperskorg, men så såg jag en som jobbade här. Men han var typ halva rummet bort, så jag så här halvropade bara, vad slänger man frukosten? Han bara, du kan låta det vara där, jag tar hand om det. Ja, whatever, det var inte jättemånga där inne, så att så cool var det inte. Men det känns som att... Det är rätt lugnt här på hotellet nu. Några som bor här, okej. I alla fall, jag känner mig mätt och blåt. Jag mår bättre nu, okej. Vad händer nu? Jag känner mig rätt så färdig med att ta bilder här.
Jag vet inte, jag hade fått för mig att jag skulle filma massa TikToks här. Men jag kom ju på att jag borde ju fan gjort det igår när jag var sminkad. För jag tycker jag ser ut som en råtta. Alltså när jag spelar in TikToks där jag dansar och inte är sminkad liksom. Så jag borde ha passat på med det igår. Fast samtidigt, alltså när jag klarade med min sminkning typ vid klockan 19 eller någonting. Alltså, och jag skulle filma mukbang när jag var fan rätt trött då. Nej men jag har spelat in en TikTok okej, när jag går ut på balkongen och är skitskak. Whatever, jag tycker nog inte filmen om jag heter TikTok okej, jag är inte så aktiv där som jag var en gång i tiden okej. Jag tjänar ändå ingenting på att lägga upp någonting på TikTok okej. Och by the way, alltså, jag känner typ, jag pratade med min mukbang igår att inte jag svarar på folks meddelanden på Instagram. Och jag kände det när jag satt där och lyssnade på det. Fan, det låter lite snäsigt att jag säger det. Att jag sa att jag inte tjänar någonting på att svara på de meddelandena. Låter som att jag bara bryr mig om pengar. Att hallå, sign up to OnlyFans liksom, så svarar jag. Men någonting jag faktiskt glömde att nämna utöver att jag inte känner att jag tjänar på det. Alltså när jag säger tjänar, då menar jag framförallt inte, och jag tjänar inte pengar på svaret, utan jag tjänar inte på det som person. Även innan jag hade OnlyFans, och då var det i och för sig inte lika ofta folk som skrev till mig på DM, på Instagram. Men jag brukar oftast ändå inte svara, för jag känner inte, typ i början när det började skriva utländska, för det är framförallt de jag känner att jag inte har lust att svara på. Men jag känner inte att jag tjänar på det, för att jag tycker inte det är kul att ha en konversation med någon som bor på ett ställe eller så pass långt ifrån mig så att jag känner att det inte finns en chans att vi kommer att ses. För så när jag njuter inte av att ha en konversation som bygger på att man kommer att ses. Förmodligen kommer att ses, förstår ni? Jag ser ingen mening med att bara skriva med en person varje dag och fråga hur den... Förstår ni? För det gör mig frustrerad att... Och jag känner att vi klickar så jävla bra online. Så klart vi ska ses på riktigt. Men så kanske man inte kan det för man bor på olika... Alltså förstår ni? Så därför väljer jag, har jag valt som människa då. Att jag tar avstånd från sånt helt och hållet. För att jag tycker inte det är värt det. Visst, det kan hända man får lite lyckor ut som man tycker det är kul. Åh, jag har den här personen online som jag klickar väldigt bra med. Men samtidigt så... Alltså it tears me apart. För att det gör mig så frustrerad att man... inte få vara med den personen på riktigt. Jag vill inte bara ha en person online som jag chattar med. Och därför väljer jag att inte svara på folk då. Men sedan också att många, de flesta som skriver till mig har... Vissa har inte ens en profilbild. Och de har typ inga följare någonting. De har inte lagt upp några bilder på sin Instagram. Varför ska jag börja chatta med någon som inte har en öppen Instagram? Och vissa har liksom, alltså en privat Instagram, de kan ändå att de har en profilbild på sig själva, man ser liksom, okej, så här ser personen ut någorlunda, men de har stängd Instagram så jag kan inte se deras bilder eller någonting. Och jag vill inte hålla på och chansa och bara, det ser ut som att han ser okej ut på den här bilden, kanske jag ska börja skriva med honom och sen så får jag, alltså förstår ni? Det är ju, alltså på Tinder är det ju en annan grej, för att då har man ändå valt själv. Alltså swipe jag höger på den här killen, då är jag okej med att den här killen... Alltså att jag är okej med att börja chatta med den här killen. För att jag har sett flera av hans bilder, kanske en beskrivning, you feel me? På Instagram, majoriteten av de som skrivit mig är från utlandet. De har inte en öppen Instagram, eller så kanske de inte ens har en bild på sig själv. Varför skulle jag vilja starta en konversation med den personen då? När jag inte ens vet någonting om den. Jag vill ha en bild. Nej, jag vill se flera bilder på en person innan jag startar en konversation med den. Nej, men alltså absolut, om man skriver till mig. Jag gillar inte riktigt när folk kommenterar på min Instagram. Faktiskt. Utan jag är okej om folk skriver på min YouTube och kanske ställer en fråga. Där är jag ändå öppen för att svara på frågor. Alltså inte, alltså bara så här random frågor typ. Eller ifall de uppskattar, jag gillar dina videos. Då kan de dela med sig av det där. Jag tycker det är onödigt att folk skickar ett DM till mig bara för att säga att hej, jag är ett fan av dig på YouTube. Jag gillar dina videos, jag gillar det du gör. Ha en bra dag. Det hade de lika väl kunnat skriva som en kommentar på YouTube. De skriver det till mig på Instagram för de tror att de ska få en nära kontakt med mig. Men jag tänker inte öppna nära kontakt när man bor på andra sidan av jorden och har en stängd Instagram så att jag inte ens kan se vem det jag börjar skriva med. Och jag har testat att bara svara och typ skriva tack eller någonting. Men många gånger så
eller de få gångerna som jag har gjort det, så väljer personen att fortsätta ställa, de vill fortsätta en konversation och de börjar ställa intima frågor och jag blir obekväm för att jag vet inte vem det är jag svarar de här intima frågorna. Alltså förstår ni? Whatever. Kul att jag pratar om ett problem som egentligen mest tillhör de utländska. För som sagt, vad skriver en svensk till mig, så är det större chans att jag svarar, just för att jag ser att här kan det finnas en framtid till att vi kanske kan ses, förstår ni? Whatever. Babblar jag om mig här. Blir en lång vlogg igen. Men vad var klockan? Ja, den är 8 nu. Tänker jag ska checka ut om drygt 3 timmar. Fortfarande väldigt molnigt ute. Det stod att det bara skulle vara sol typ vid 11-12 tror jag. Så att jag vet inte, jag kanske inte får chansen att sitta på balkongen med en helt blå himmel, okej? Lite surt. Men jag ska sätta mig och klippa lite videos här nu, tänker jag. Ska lägga upp någonting på OnlyFans. Min video, som lilla video som jag lade upp OnlyFans igår, fick inte så många gillningar som jag trodde att den skulle få. Jag menar, hallå. Jag spelade in en annan typ av video där jag spelade in hotellrummet och sen så visade jag mig naken på slutet. Alltså, ja, jag tycker det var lite mer effort än när jag bara lägger upp en tråkig nakenbild på mig själv i spegeln eller någonting. De bilderna har ju fan fått fler gillningar än det jag la upp igår. Ja, whatever. Super random. Men jag kollade på statistiken på min sista Assassin's Creed walkthrough video. Här. Och den har fått 5 tummen ner. Och 3 gilla-markeringar. Varför har den fått så många tummen ner? Jag fattar inte varför. Jag spelade klart spelet. Varför inte folk glada över att jag äntligen kommer lägga upp någonting annat på YouTube än Assassin's Creed gameplays? Jag förstår inte varför den har fått så många tummen ner. Okay, och videon är kortare också. I really don't get it. Och den näst sista videon fick 9 gilla-markeringar. Vad var det? Jag förstår inte. Borde jag kolla igenom den igen? Säger jag någonting konstigt i videon eller? I don't get it. Klockan är 20:30. Nej. Den var 21:20. Och solen har börjat komma fram mer och mer nu. Månen börjar försvinna. Dessvärre så är solen. Solen just nu är liksom här borta. Så att ja, jag får ingen sol på balkongen här. Dessvärre, okej. Jag hade kunnat sätta mig på balkongen och klippa min video. Men jag orkar inte. I'm too lazy. Jag gillar att vara inne, okej. Jag tror att det är en grej med att jag faktiskt bor i Göteborg. Jag känner igen områdena här. Jag tycker det känns lite awkward att sitta ute på balkongen då. I alla fall, jag börjar få svag huvudvärk igen. Så jag tänker att jag tar min lilla smoothie nu. Även om det inte var så länge sedan som jag åt min frulle. Vad var det jag tänkte? Jag vill kolla hur många kalorier den här har. Okej, den har bara drygt 200 kalorier. Nej, 300. Förlåt. Nej, 150. Damn. Gud vad jobbig. Så jag ska dricka den här nu och fortsätta klippa. Det har tagit lite tid för mig. Jag har zonat ut lite med OnlyFans och jag har zonat ut. Jag tycker det gick ganska bra. Jag har lagt upp den mukbangen på YouTube nu. Och den fick en del visningar och gilla markeringar på en gång. Vilket fick mig att bara, åh, jag vill kolla lite på min egna mukbang igen. Och någonting jag inte sa i mukbangen, men som jag tänkte ändå kunde vara kul tills nästa mukbang. Som jag skrev i min beskrivning nedanför videon, men som jag tänker nämna i min nästa mukbang till. Ja, skitsamma, är att det kan vara som en kul grej att min mukbang blir som en lite av en frågestund också. Så jag skrev i min beskrivning att lämna en kommentar nedanför, eller lämna en fråga nedanför, så kan jag svara på den under min nästa mukbang. Men det var ingenting jag nämnde i videon och jag vet inte om alla läser beskrivningen till videon. Men just nu så har den 93 visningar och 9 gilla-markeringar och jag la upp den för
38 minuter sen. Kanske inte låter jättekul, jättespännande, men jag tycker ändå att det är hyfsat. Och den ligger på rankning. Jag menar 10 senaste videos, så ligger den på plats nummer 2. Förlåt, nu står det att den har 124 visningar. Jag uppdaterar här. 2 kommentarer och ni gillar markeringar. 2 kommentarer, jag har bara sett en av kommentarerna. Your English is very good. Great video. Well, thank you. I'm gonna like that. Yep. Nej, men jag vill bara uppdatera om att jag tänker ta en sån nu. Jag satt faktiskt vid bordet först, men jag började få ont i ryggen efter ett tag. Så att jag la mig i sängen. Okej, okay, mycket mysigare. I alla fall, vad var det jag tänkte med? Just det, min pappa skrev till mig och frågade om han kunde komma förbi klockan 12 idag. Hade ju inte varit hela världen om jag hade checkat ut klockan 11 istället. Men samtidigt, alltså min lägenhet är ganska så stökig nu, så hade jag gärna velat ha kanske en halvtimme på mig åtminstone att göra i ordning där hemma lite tills han kommer. Vad bra, han hade svarat nu 3 minuter. Så jag frågade om han kunde komma klockan 13 istället. För då kommer jag hinna hem, för jag tänker att jag ska checka ut som sagt var vid 11:30, vilket jag har sagt 100 gånger. Och då kanske jag är hemma vid 12:15 eller någonting, 12:15, 12:30. Så då får jag ungefär en halvtimme på mig att göra i ordning lite tills han kommer. Men vad bra att han gick med på klockan 1. Vi får se, jag hoppas att han har ringt runt lite grann och fått lite mer information. Min dröm hade varit att det blir att vi faktiskt deklarerar idag. Klockan är 11:07. Oj. Tappade jag telefonen. Dags att checka ut snart, känner jag. Åh, man skulle fan bott här mellan torsdag och fredag. För det ska typ bli 25-26 grader då. Det är jättefint ute. Oh my god, vad fint det ser ut i kameran. Jag tror jag ska ställa mig på balkongen och bara ta en bild. Alltså med min mobil, tror jag. Och så ställer jag mig vid räcket och tar en bild på mig själv med utsikten. Förhoppningsvis så blir det någorlunda bra, trots att jag ser som fan. Jag passar verkligen inte med bena på den här sidan, okej? Okay? Men jag vill bara variera lite, okej? Okay? Dags att gå snart. Jag har typ pissat 150 gånger idag. Men för att lätta på vikten lite på min väska, så tänker jag faktiskt ta och dricka den här innan jag åker hem nu. Så jag tänker dricka den här nu och bara chilla och ta någon bild på balkongen typ. 11:41 och jag är redo att lämna mitt rum nu. Yes, jag tänker lämna det så här. Jag har med alla handdukar som fanns. Ja. Har ändå slängt allt skräp. Nu är soptunnan full. Tror inte jag glömt någonting. Höll faktiskt på att glömma rakgelen här. Men ja, jag tror jag har med allting. Faktiskt. Yes, yeah, så som sagt var. Vad får det här hotellet av mig? Det får 4 av 5. Det hade fått en 5 om städningen hade varit mer noggrann. Men det har jag ju pratat mycket om redan. Så jag ska checka ut via appen nu, så jag antar att det bara är att typ lämna kortet i receptionen. Om det inte kanske finns någon låda man till och med kan lägga kortet i. Sedan så drar jag hem då, så vi ses när jag kommer hem igen. Oh my god, jag är helt skakig. Jag är hemma, klockan är... Fått en mail här, klockan är 11:20. Gud, det var jättevarmt och skönt ute, även ifall jag typ har en svettpöl här. Det var varmt och skönt ute, okej. Och nu är jag tillbaka i min stökiga lägenhet. Som jag ska försöka göra i ordning då tills min pappa kommer. Slutsatsen, jag gav ju hotellet betyg 4 av 5. Alltså, man kan ju ge betyg för olika grejer liksom. Utsikten var ju 5 av 5. Men helhet 4 av 5. Så tycker jag att det var värt att åka på den här resan. Ja, det tycker jag. Eller åk på den här resan, bo på hotellen. Att ja, jag tycker det var supervärt. Jag känner att jag fått så mycket bra energi. Jag blev inte deppig på hotellet. Vilket jag kände att det fanns en liten risk för, med tanke på att jag är ensam på ett hotell liksom. Och mycket tydde på att det hade varit kul att ha sällskap med.
liksom med dusch och badkar och så balkong med tre stolar och dubbelsäng. Och två handfat, det hade man ju gärna velat dela med någon, men jag klarar mig, jag blev inte deppig, okej. Okay. Om jag gör detta igen så tror jag att det finns en risk att jag någon gång kommer vara där på hotellet och bli deppig. Kanske jag kommer tröttna på det, visst att jag fortsätter göra detta regelbundet, så kanske jag kommer tröttna på det och bara känna att fan, jag vill inte åka själv på hotell. Whatever, kanske jag hittar en kompis någon dag som kan filma typ videor åt mig som är så bekväm och typ ser mig naken. Trisha Paytas har ju det, hon håller på med OnlyFans. Hon lägger ut små snuttar på sin Instagram story ibland och då ser man att det är någon annan som filmar åt henne. Whatever, okej, okay. Jag är jättenöjd och det var skönt att få komma iväg, okej. Okay. Men nu är jag hemma. Vi hörs efter att min pappa har varit här och förhoppningsvis så har jag då betalat in min första skatt så att jag inte behöver tänka på det den här månaden, något mer i alla fall. Klockan är nästan 12:55 nu så min pappa ska nog vara här när som helst. Jag kände mig så extremt hungrig så att jag gjorde en omelett med ost för att jag kände att utfall att vår konversation med varandra av någon anledning skulle gå neråt eller vad man ska säga. Så skulle jag inte palla det och jag skulle typ bli skitar i väldigt lätt för jag är så himla hungrig nu, så att jag kände att jag var tvungen att göra den, okej? Okay? Men jag kommer fortfarande fortsätta gå runt och städa lite samtidigt som jag äter den, okej? Okay? Fokusera, hello, hello. No? Yes? Please? Hallå? Så. Pappa har varit här nu klockan 14, 26 eller 20 eller 30. Åh, jag börjar få ont i magen. Så hur gick det? Han kom lite efter rätt, typ 10:50 tror jag han kom. Men han var här i över en timme och ingenting löste sig. Jag trodde verkligen att han hade löst det. Men nu kommer han bara hit för att registrera, vara med mig och registrera mig som verksamhet. Näringsverksamhet och whatever som nu har skickats in till Skatteverket. Så kommer de säkert kontakta mig om någon uppgift saknas eller ifall någonting verkar vara felaktig typ. Och det tippar jag till 100% att de kommer göra för att min pappa var inte säker på när han hjälpte mig att fylla i den. Men om de ringer mig så kommer jag be dem hänvisa att de ska ringa min pappa för att man kunde fylla i kontaktperson eller alltså andra kontaktperson. Och då valde jag min farsa så att då säger jag bara det att ni får kontakta honom för att jag har inte koll på detta. Jag vet inte, jag känner mig lite ledsen för att jag fattar inte varför de ska göra det så jävla komplicerat. Är det verkligen, alltså det är nästan så att man börjar känna, är det här ens värt det? Varför? Alltså absolut, när jag har kommit igång med det så kommer jag bara se tillbaka på den här jävla helvetesmånaden med att försöka lösa hur det blir med skatt och såna grejer. Och känna bara, men vad fan, det var värt att vara frustrerad i en månad typ, men just nu så bara känner jag, fan jag ger upp alltså. Men jag fattar inte hur det kan vara så komplicerat. Jag fattar verkligen inte. Det finns så många folk där ute som tjänar pengar på sin Instagram och YouTube som är liksom yngre än mig och är mer oerfaren än mig och kan, alltså bara lägger upp flams. Alltså jag säger inte att jag lägger upp bättre, men alltså utbildningsmässigt så känner jag att det finns så många som tjänar pengar där ute och som är typ på samma nivå smartmässigt än mig. Och ändå så lyckas de lösa det. Jag fattar inte varför det är ingen som pratar om detta. Varför får YouTubers låta det som värsta? Oh, jag tjänar pengar på YouTube. Varför är det ingen som pratar om frustrationen med att registrera ett företag? Alltså, jag fattar ingenting alltså. Det blev nästan att jag och min pappa började småbråka på slutet. För att jag blev irriterad över att han satt här en timme och bara fyllde i en grej. Och när vi pratade för några dagar sedan så fick jag en bild av att han hade pratat med Skatteverket och att han hade löst det. Men att han bara skulle prata med en avdelning till. Men att han inte hann det då.
Och jag fattade det som när vi pratade på Emilus kalas att han skulle fixa det tills på tisdag då, att han skulle fixa all information. Så var kom han in hit och jag vet inte, vi började småbråka och då han bara, ah, men då kanske det är bättre att du sköter detta själv och ringer runt. Jag vet inte. Grejen är att han sa att han kunde fixa det, men så har han ändå inte ringt runt det han sa att han skulle göra. Jag vet inte, jag bara känner mig så frustrerad, okej. Och jag vet att om jag försöker ta hjälp själv av Skatteverket så kommer jag inte fatta någonting. Varför gör de det så komplicerat? Jag förstår inte. Det är så mycket enklare när man söker på OnlyFans och söker på engelska liksom how to pay, alltså do you have to pay taxes for OnlyFans, och då kommer det upp ett svar som OnlyFans har givit. Ja, klicka in på den här länken så fyller du i den blanketten när det är dags att deklarera. Varför finns det inte ett svenskt alternativ för det? Jag vet inte, okej. Okay. Jag var väldigt irriterad och besviken på att det här inte löste sig. Ja, men som sagt var, det blev lite tjafs med mig och min pappa på slutet, men sen så blev det lite bättre och han kommer fortsätta uppdraget med att hjälpa mig. Och att han, när jag sa till han att vi, alltså att han gärna får fått lite bättre svar och så rätt fram tills på fredag senast. Så att vi har mer klarhet i detta. Men det är så jävla bra det. Jag tog min pappa så att han hade ringt runt en massa och berättat om OnlyFans för Skatteverket och bla bla bla, att han skickar vidare. Men nu bara kom han till mig och känns som att vi har börjat om allting från början. Whatever, let's not talk about that, okay? I alla fall någonting som är positivt med det här besöket då. By the way, min pappa fick min gamla elsparkcykel som hade legat i mitt förråd och dammat i, ja, över ett halvår nästan. Typ, eller typ 8-9 månader. Positivt med detta besöket då är, även ifall det kan hända, vi fyller i en sån grej hos näringsgrejen, så hur knows, kanske jag kommer någonstans på vägen och jag vet. Okej, jag trodde bara att min pappa hade fått all information vi behövde och att jag trodde att jag skulle få äntligen få deklarera, att betala in min första skatt idag. Jag tycker bara att det är väldigt frustrerande att ha pengar på kontot som jag inte vet hur mycket av de pengarna jag får röra. You feel me? Så att, skitsamma, okej. Ja, det är stökigt på golvet här. Jag fick massa nya kläder. Det här är från mina syskon. Så de höll på att rensa ut där hemma. Så det är kläder som mina yngre syskon inte vill ha. Och jag kände bara, vad fan har de råd att köpa så jävla mycket kläder? Jag hade fan inga kläder när jag bodde hemma. Men hej, de är små. De är de yngsta barnen. Ja, i och för sig, nu kanske de tjänar lite pengar själva. Så de har haft råd att köpa en del. Men jag hade inte så mycket kläder när jag var i deras ålder. Men jag valde att inte ta allt. Jag tog typ 3/4 av vad han kom med. Eller förlåt, typ 2/3 av de kläderna han kom med. Han kom med 2 sådana kassar. Men jag valde att, jag har inte testat allting. Utan jag kollade på det mesta bara och såg liksom potentialen. Ja, det här skulle kunna passa. Så jag tog den här. Jag tycker inte den ser sliten ut. Särskilt sliten ut alls. Så, vad är den här för storlek? XS. Jo, men den här ska ju funka. Sen tog jag den här. Har som sagt inte testat allting, så jag vet inte. Den här kanske ser för jävla ut utanpå. Soul River. Vad fan är det för märke? S. Storlek S. Jag orkar inte sätta upp kameran någonstans så jag kan visa dem bättre. Eller jo, det kan jag fan göra. Jag kan typ sätta upp den här. Så kan jag visa för kameran. Am I right? Så kan vi göra. Så här har vi denna då. Jag tänker att den här kan vara söt. Och så tog jag, alltså flera av kläderna var kläder som jag hade typ på mig i gymnasiet och som jag hade på mig på högstadiet i typ 8-9 kom de hit med. Jag vill inte ha dem. Sen tog jag den här, jag är ju väldigt osäker på om den här kommer se snygg ut på. Det är så här omlott, alltså flera av de här kläderna är dammiga, okej. Så äckligt, jag kommer tvätta allting alltså. Jag vet inte om den här kommer passa mig, den här i storlek XS.
Icas märke, jag menar H&M's märke. Men annars så tänker jag nog att den här hade kunnat funka som ett nattlinne bara. Om jag inte känner att den är snygg nog för att ha ut den här. De här brallorna känner jag mig väldigt osäker på. Storlek 38. Jag har ju egentligen inte... Jag har nog lite mer 34. De ser väldigt fula ut. Men jag tänker om de kanske sitter tight så ser röven snygg ut i de här. I don't know. De kanske är ganska sletna. Jag vet inte. Jag testar dem sen i alla fall. Jag får tvätta dem först. Anna, alltså grejerna jag inte behåller här kommer jag ju skänka bort. Alltså trevligt med min feta mage här va. Jag har ju gått upp i vikt. Sen så har vi, oh my god, är det svettmärken här? Nej, det kan ju fan inte vara, det här är ju inte armhålan. Det glömde jag ju kolla, jag måste kolla om det finns svettmärken på de vita tröjorna. Åh, det ser ut som att det finns det på den här. Roligt att inte ha den. Det tycker jag fan är ett problem med vita kläder. Att jag tycker att det räcker att man använder dem typ 5 gånger och sen börjar det komma svettmärken som inte vill försvinna i tvätten. Ja, jag tycker inte det här är extremt. ASOS, storlek 6 UK. Den här hade kunnat funka på mig. Oj, sorry. Trosan åkte upp i röven. Den här är säkert skitgammal. Gap, jag vet inte. I don't know. Gap, inte det känt märke. Sen så var den här. Den här passade mig garanterat. Mina trikå, storlek S. Någonting till vintern. Oh my god, varför tog jag den här tröjan? Nu såg jag typ att det så här ser ut att vara så här gamla svettmärken som antagligen inte kommer försvinna i tvätten. Fuck it you guys, den här kommer jag fan skänka bort den. Jag tar den, oh, jävlar, varför tog jag den? I don't know, okej. Okay. Just det, man ser ju inte mig i kameran, inte mitt ansikte. Hur stökigt är det där borta i bakgrunden då? I don't know. Här har vi ett par byxor som är liksom lite vida. Väldigt sletna tror jag. Och de är vida i... slutet på benen. Så. Nej, vad fan. De här vill jag inte ha. Jag trodde. Då har någon av mina syskon fan försökt klippa upp hela benen. Så kanske de upptäckte att fan det här såg för jävligt ut. Nej, men de här skänker jag bort då. Jag tänker inte vara. Alltså. Åh, fan också. De skänker jag också bort. Jag som bara. Åh, ska jag få mina första typ snygga vida jeans. Som sitter så här tajt runt röven. Nej, de har, alltså någon av mina syskon har säkert klippt ett hål och märkt att fan, jag klippte hålet fel. Det är så här, ser för jävligt ut. Jag kan inte ens testa dem. Kan de se ändå sletna ut? Sen har vi den här på dräkten så kände jag, fick jag så här typ lite spanska vibbar. Så här dansa tango, hallå. Sticker ut lite trådar, I don't know, okej. Okay. Hade den här kunnat funka? Jag orkar inte testa allting nu, okej. Okay? Jag tror att det här blir lagom långblogg ändå. Alltså det här, den här måste ju nästan vara min, jag tror jag vet vilken syrra den här tröjan är ifrån. Jag har inte kontakt med någon av mina syrror, okej? Så att jag ser dem inte ens som mina syrror. Oh my god, jag tänkte precis såhär, vad fan har jag fått de här röda märkena ifrån? Men jag kom på, det här är ju fan från min jävla tunga väska som jag har burit. Ja, så ser den ut. Sen har vi den här storlek S, H&M. En halv kort tröja typ. Och den här var inte mega snygg, för fan. Är den typ lite halvgulfärgad också, eller? Jag vet inte fan. Storlek XS i för sig monkey. Jag vet inte, har den en lite gul nyans på sig, eller? Vi kollar om den är gul i armarna. Nej. Nej. I don't know. Jag sparar den. Just det där lade kläderna jag inte vill ha. Och här har vi den här tröjan. Alltså den är inte sleten whatsoever. Tyckte de att den såg för tantig ut eller? Jag tycker att den är lite kort här. Men armarna var perfekta liksom. Så. Ja, vad är detta för märke då? Kan det här vara typ från Ullared eller? Storlek 8, jag vet inte. Den luktar jättegott i alla fall. Sen har vi en tröja här som är storlek 146-152. Love står det på den, okej. Okay. Oh my god, det kanske var lite väl töntigt. Whatever, okej. Okay. Det här känns som en tröja som har funkat att träna, okej. Okay. Även om den är 146-152 så ser den ju ut att passa mig, eller hur?
Sedan har vi den här. Alltså det är typ små svarta grejer som sitter fast om. Jag tror att det bara är att dra ut dem. Annars är det en mysig tröja. Jag har inte testat den. Men gud. Det åkte in hårstrå i min mun. Eller i min näsa. Men den luktar gott också. Den här luktar ingenting. XS. Riktigt tajt tröja. Den här tror jag kommer passa mig. Den ser inte ut att vara använd någonting för fan. Sen så har vi den här som är sketammig. Nej, nu såg jag att det var en massa fläckar här. Fast det kan hända att den är sketen. Men fuck it, nej den vill jag inte ha. Och sen sist men inte minst. Hallå. Vad fan vill de inte spara detta för? Det här är guldvärt. Det här är guldvärt. Hallå. One Direction filt. Hallå, det här bandet var skitstort för några år sedan. Alltså fattar ni? Hur fan kan man inte vilja spara? Alltså det är som att typ att ha kvar den här filten är typ som att förstår ni, det här var ju ABBA en gång i tiden kan man väl säga. Man kan ju typ jämföra dem med ABBA kan man säga. Och inte fan, är det väl någon som slänger ABBA-grejer eller? Hade man haft en filt på ABBA så en gammal filt? Nej. Så att den här tänkte jag spara. Den hade ju typ matchat lite med min soffa egentligen för den är grå. Men jag vet inte om jag vill. Jag vet inte om jag vill använda den till min soffa för att jag vill inte att den ska bli ännu mer sliten. Jag menar den har hållit ganska bra kvalitet här. Anyways, klockan är 14:55 nu. Jag har faktiskt fått en avi att mitt paket med sexleksaker finns hos Hemköp. Så jag kan gå och hämta ut det. Klockan är 15, alltså det känns som att det nog är en hel del människor som handlar där nu. I tjej, det är ju sommarlov och så, men jag tror det är många som åker från jobbet och så nu, så att jag känner att vi redan har gjort mycket idag. Okej, okay, vi har varit på hotellet, jag har åkt hem från hotellet och träffat min farsa. Nu tycker jag att det är dags att varva ner och bara, och jag har liksom fått massa nya kläder här som jag har visat upp nu. Jag känner inte att det är akut att jag ska åka och hämta mina sexleksaker och halvt visa upp. Ja, så vad händer nu? Jag är fan hungrig igen. Alltså jag känner mig helt borta. Som sagt, jag känner mig lite nere. Jag är besviken på besöket här. Men vad händer nu? Klockan är snart 3. Jag är hungrig. By the way, så har jag lagt fram lite kött som håller på att tina nu. För att jag känner att det enda jag har att äta som inte är fryst eller alltså så här är ägg. Och jag är inte sugen. Jag tror inte det kommer vara så tillfredsställande att bara käka ägg resten av dagen. Så jag valde att tina lite kött helt enkelt. Fläsk helt enkelt. Alltså typ fläskskivor, så här tunna skivor. Jag har aldrig sett det tidigare. Ja, som man typ bara steker någon minut på varje sida så är de färdiga genomstekta. Jag ska käka potatisbollar till det. Så har jag majonnäs hemma så jag tänker göra en enkel majonnäsdipp på lite tryffelolja och svartpeppar. Skitgott. Alltså man blir så jävla mätt av det när man käkar det. Alltså kött och potatis och sås. Man blir så mätt alltså. Så det blir min middag, men det ska jag inte äta förrän så vi är typ 5-6 ska jag förbereda det. Och jag vill inte steka mer ägg och äta nu. Alltså jag har svag huvudvärk hela, jag har haft det nästan hela dagen alltså. Det blev lite bättre efter frukosten, jag fick i mig lite. Men sen så kom det ju tillbaka när jag satt och klippte videon. Och sen så försvann det lite grann när jag tog min sån där juice. Då, alltså det svettade faktiskt lite då. Men nu har det börjat komma tillbaka igen. Okay. Men det är definitivt på grund av alkoholen tror jag. Okej. Okay. Ja men det måste vara av alkoholen. Okay. Det är därför också. Inte bara att jag känner att jag inte vill dricka alkohol så ofta. Just för att jag blir en annan person och typ lite sånt där och att jag har en tendens att kanske dricka för mycket. Utan det är också för att jag mår mer eller mindre skit alltid efter att jag har druckit alkohol. Jag har aldrig vaknat upp dagen efter och liksom känt att fan jag mår rätt bra. Utan det har varit som typ som idag, okej.
Eller jag mår helt bra dagen efter att jag har druckit alkohol. Aldrig. Som bäst så är det som jag är nu. Okay, att jag mår bra, jag mår inte illa. Men jag har liksom typ dov huvudvärk. Och som sagt, på morse när jag vaknade så var jag ju halvt dålig i magen. Och det var garanterat på grund av alkoholen, okej. Nej, så att... jag vet inte. Så att det är också någonting. Hur... Och jag tippar på att majoriteten som dricker alkohol också mår dåligt efteråt. Men ändå så finns det de som dricker alkohol varje dag. Eller typ varje vecka. Typ varje helg. Eller det finns ju de som bara typ varje dag typ tar... Alltså som ändå... Som man anser dricker typ måttligt. Som tar något glas på kvällen typ för att runda av dagen. Alltså hur kan de göra det? Mår de konstant skit, känner jag. Hade jag börjat ta, eller jag vet inte, vänjer man sig? I don't know, okay. Kanske är för att jag inte har druckit på ett halvår som jag alltid mår skit efter jag har druckit alkohol. Även om jag inte ens drack så mycket igår. Jag tror jag hade kunnat bli lite mer påverkad om jag hade druckit de sidrarna typ rakt efter varandra. Typ under loppet av kanske en timme. För jag menar, det är ju lite det man gör när man är ute och dricker. Då dricker man ju liksom, så fort en drink är slut så går man ju i princip och köper en ny typ. Men så var inte fallet igår, okej. Okay. Nej, så jag håller nog fast vid det att nästa gång jag... Om det blir av att jag bokar hotell igen så kommer jag köpa starkare cidrar, okej. Okay? Men jag kommer nog ändå hålla mig till 3 cidrar. Absolut, köper jag 3 starka cidrar och det fortfarande inte gör någon större effekt så kan det ändå att jag köper 4 cidrar. Ja, whatever, okej, okay, whatever, okej. Okay. Och varenda gång jag åker till ett hotell och köper sidra så kommer jag köpa andra sorter, okej. Okay? Jag kommer aldrig köpa samma sort, I swear to God. Det finns så mycket att välja mellan, okej. Okay? Vad händer nu då? Sagt får jag må lite halv dåligt. Jag kanske bara ska satsa på att dricka ett riktigt stort glas vatten eller någonting. Oh my god, jag har ju massa att klippa vid datan, kommer jag ju på. Det kan jag göra. I och för sig, jag kan inte göra det nu för att min... video måste behandlas klart som jag klippte på hotellrummet och den blev ju över en timme lång så att det kommer ta lite tid så jag kan ännu inte greja klippa någon mer video där för jag filmade några videos här till OnlyFans. Och sedan så, jag tänker fan inte träna så jag tänker inte träna, okej. Okay? Nu vill jag fan lägga mig ner och spela tv-spel, okej. Okay? För det har inte jag fått göra än och då kommer jag spela Assassin's Creed. Vad heter det? Heter det Odyssey? Nu blir jag helt så här snurrig i bollen för att Emilio spelar ju Super Mario Odyssey. Men mitt spel heter också Odyssey, det senaste spelet jag spelade, okej. Okay. I'm sorry, okej. Okay. Ja, men jag uppdaterar väl när jag har levlat upp en level då. Så kör vi, okej. Okay. Så att, vad är klockan nu? Det kan, som sagt, jag kommer ju somna ut lite innan jag väl börjar spela. Men ska vi tippa på att jag har levlat upp till... klockan 18:19 då. Det kan hända att jag avbryter spelet då. Och gör middag till mig själv. Eller så kanske jag gör middag till mig själv. Efter jag avslutar vloggen så får inte ni se det. Okej. Okay? Jag ska ändå filma och vlogga torsdag, fredag, lördag, söndag. Den här veckan är planen just nu ändå. Som sagt. Jag tackar inte jag till några extra plats på jobbet nu. Just för att saker och ting flyter på OnlyFans. Alltså det typ stod att man så här, att man... Det fanns faktorer som kunde göra så att man inte blev godkänd. Som en näringsverksamhet, bla bla bla. Men jag måste fan bli det för att det finns andra svenska tjejer som också håller på med OnlyFans. Varför skulle inte jag bli godkänd om de blir godkända liksom? Whatever, whatever. Så, klockan är... 17. Vad grejer jag med? Jag har inte gjort någonting. Jo, jag har gjort någonting, men jag har ändå somnat ut jäkligt mycket. Alltså, det har inte blivit att jag har spelat något tv-spel. Åh, huvudvärken har blivit värre, alltså. Jag är inne i mitt andra glas med vatten. Men huvudvärken försvinner inte. Vad är det jag behöver? Behöver jag järn, eller? Jag vet inte. Jag menar, jag åt ju en bra sallad igår, men idag vaknade jag upp. En svag huvudvärk och har haft det... mer eller mindre hela dagen. Käkat frukt i morse. Och så yoghurt och juice. På hotellet drack jag en smoothie. Och kaffe.
Och så har jag ätit ägg. Med ost i. Jag tycker det låter rätt bra alltså. Jag förstår inte varför jag fortfarande har sån huvudvärk. Min kropp hatar alkohol, okej. Okej, jag började lite med maten här, men det är så jävla kladdigt och äckligt här inne så jag vill inte direkt filma det. Men det blir det fläsket då med potatisbollarna. Potatisbollarna är i ugnen nu då, har varit inne ungefär 10 minuter så nu tycker jag det känns dags att dra igång stekpannan och steka lite kött helt enkelt. 17.32, maten är färdig, sorry om det ser väldigt sorgligt ut. Så har vi glas vatten till detta och lite 13 reasons why. Så jag har ätit upp och jag har mer huvudvärk. Inte bara för att jag har ätit men så mycket huvudvärk som jag har nu så har jag inte haft på hela dagen. Så det lutar åt att jag tar en värktablett, inte för att jag tycker att det brukar hjälpa så mycket mot huvudvärk. Jag tycker en värktablett kan hjälpa lite mot smärta men inte huvudvärk. Jag har fan fått mer huvudvärk av att ta värktabletter ibland, I swear to god. Men det lutar åt att jag fan ska testa i alla fall. Jag kan typ inte koncentrera mig känner jag. Jag känner typ bara för att ligga ner och gråta, okej? Allting är negativt. Som sagt, vad jag är som mest arg för att inte ha löst sig med skatten. Så vad händer nu? Jag ska sätta mig vid datan lite. Är det för att jag sitter för mycket vid datan idag också, eller? Men alltså, jag har ju suttit så mycket vid datan tidigare också. Och inte fått sån här huvudvärk, okej? Nej men alltså jag tycker det är så jävla konstigt om det är alkohol jag drack igår. Jag blev ju inte ens full liksom. Jag tycker det är så konstigt bara. Sorry. Men nu ska jag sätta mig vid datan. Klippa den här videon. Och klippa, jag har två andra korta OnlyFans-videos som jag filmade på hotellet som jag har kvar att klippa. Och ja sen efter det. Jag kanske fan bara borde ta och gå och lägga mig. Fan, jag måste duscha också. Jag ska upp tidigt imorgon. Jag jobbar ju 6 till 16:45 imorgon. Så ja, det får bli att gå och duscha också innan jag går och lägger mig. Ska jag jobba det passet och jag väljer att inte filma någon vlogg då. Just för att jag jobbar så lång pass. Så det skulle inte bli så mycket uppdatera om liksom. Sedan ses vi, ja vi ses helt enkelt på torsdag igen, vad kan vi vänta sända då? Kommer förmodligen bara följa mina vanliga rutiner. Kommer det som är spännande är att jag ska inte använda sexleksaker då för att jag ser ingen mening med att göra det efter jobbet imorgon för att för 2 veckor sedan jag skulle hämta ut ett paket efter jobbet på onsdagen när jag slutade 16:45. Så var det ju typ 15 stycken före mig. Det var knökat med folk där inne. Så att jag ser ingen idé med att ens försöka gå dit efter jobbet imorgon. Okej, så. Men ja. Tack så mycket för att ni kollat på den här videon. Hoppas att ni fann den underhållande. För att får ni jättegärna klicka på gilla-symbolen. Och följ jättegärna mig på Instagram och TikTok. Jag heter samma sak där. Ensammast. Och prenumerera jättegärna på min kanal. För att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Ha det nu så bra, så ses vi nästa gång igen. Bye bye.